Då var det dags för andra delen. Och här ska jag gå igenom med dig förlängning och förkortning av bråk. Och vi börjar med det lättare, det vill säga förlängningen. Här har jag en cirkel som är fylld till hälften. Halva cirkeln. Förlängning är lättare på det sättet för att du kan egentligen förlänga med precis vad som helst. Och titta bara efter att egentligen vad är det du vill ha nämnaren. I princip är det nämnaren som oftast styr vad du vill förlänga det till. Men om jag börjar se på den här som jag har fyllt till hälften. Jag lägger en annan här bredvid. Så den här är ju lika mycket. Men här kan jag tänka som att det här är halva av cirkeln. Men här har jag byggt upp det som sjättedelar. Och jag har tre stycken sjättedelar. Det vill säga om man delar in den här halvan eller hela cirkeln egentligen i tre, ännu tre lika stora delar. Halvera ett streck där och ett streck där. Så ser du att ett halvt är samma sak som tre delar av totalt sex stycken. Förlängningen skriver man alltid uppe till vänster. Där ser vi att vi förlänger med tre. Så tre gånger ett blir tre. Och tre gånger två är sex. Alltså delar in den ännu, halvera den där så det blir det tre delar. Så då är en del en sjättedel. När det var från början var en stor del som var hälften. Så de är lika mycket. Ett halvt är samma sak som tre sjättedelar. Det var förlängningen. Ska vi titta på förkortningen. Här har jag en cirkel som är fylld fyra delar av totalt sex stycken delar som jag har fyllt. Om jag väljer att välja färgerna lite annorlunda så ser du att fyra sjättedelar, det är samma sak som den här har vi två delar fyllda och där varje del nu är lika stor. Så fyra delar av sex, det är lika mycket som två delar av totalt tre. Det vill säga jag slår ihop de här två bitarna med varandra, de där två bitarna med varandra och de där två bitarna med varandra. Alltså jag förkortar med 2. 4 dividerat med 2 är 2 och 6 dividerat med 2 är 3. När du förkortar så går det ju bara att förkorta med vissa tal. Det vill säga någonting, sådana tal så att både täljaren och nämnaren går att dividera jämt med det. Och förkortningen skrivs alltid uppe till höger. Vi ska ta exempel. Det vill säga börja med att förlänga 2/5. Som jag sa här tidigare så kan du egentligen förlänga med precis vad som helst. Men om vi till exempel förlänger med 4. Skriv vad du förlänger med uppe till vänster. 4 gånger 2. Det är 8. Och 4 gånger 5. Det är 20. Det vill säga 2/5 lika mycket som 8/20. Kom ihåg att när du förlänger och förkortar så ska allt. Ska du alltid förlänga både täljaren och nämnaren och du ska alltid förkorta både täljaren och nämnaren. Om vi ska förkorta det här, 8/20. Då finns det flera olika alternativ du kan förkorta med. Det här kan du alltid tänka i huvudet eller så skriver du på någonstans på sidan för att fundera efter att vad kan du förkorta med. 8 är ju samma sak som 2 gånger 4. Du kan också skriva som 2 gånger 2 gånger 2 men det finns inte någon idé till det. Men 8 är samma sak som 2 gånger 4. 20 är samma sak som 2 gånger 10 eller 4 gånger 5. Det vill säga jag kan antingen förkorta med 2, för den finns i båda två. Både täljaren och nämnaren finns det en 2 gömd. Eller så kan jag förkorta med 4, för det finns en 4 gömd både i 8 och i 20. Så ska jag ha det så litet som möjligt så tar jag den största gemensamma nämnaren, det vill säga multiplen, det vill säga 4 förkortar jag med. Så 4 förkortar jag med. Förkortningen uppe till höger. 8 dividerat med 4, det går 2 gånger. Och 20 dividerat med 4, det går 5 gånger. Så då har jag gjort det här så kort som möjligt. Det vill säga 8/20, men vi skriver det som så det här en liten nämnare som möjligt så är det 2/5. Lycka till med förlängningen och förkortningen.